är så vacker du, Lena. Jag blev riktigt svag i knäna när jag mötte din eldiga blick, då du hälsade god dag med en nick. Hade jag inte fru och barn där hemma, ville jag gärna ett möte stämma med dig i en stilla vrå, oändligt lyckliga vore då. Men nu är jag redan gammal vorden och står kvar med fötterna på jorden. Inte svävar man mera i det blå, nu sen tinningarna har blivit grå. Du blev en stormby i min skutas segel, som piskade upp havets lugna spegel. Men inte ska jag väl ändå därför gå i kvav. Jag far nu hemma och ställer inte några krav.